Inspel också. Varmt välkomna till vårt webbinarium med Ferran. Torbjörn, han är strax utanför bild, men han finns här. Det var halva oss. Ja, i alla fall början. Jag heter Tim och kommer vara lite moderator och sköta tekniken. Men innan Torbjörn får ordet så tänkte jag köra en liten kort presentation om Synergia. Vi som anordnar det här webbinariet tillsammans med Ferran. Synergia är en nordisk grossist inom solenergi. Vi jobbar med grossistverksamhet för proffsmarknaden. Vi har projekt- och teknikstöd. Speciellt när det gäller Ferran. Så har ni frågor om era projekt sen i framtiden så tveka att höra av er. Vi satsar benhårt på utbildning. Mer om det kommer alldeles strax. Vi har ett lager i Västervik där vi sköter vår distribution av solpaneler, växelriktare, montagematerial, kabelbrytare, kontakter. Jag brukar säga att vårt ansvarsområde sträcker sig till brytaren på AC-sidan. Därefter så finns det andra leverantörer. Så att vi har allting egentligen för era solcellsystem, batterilager och elbilsladdare. Från vårt lager så är det definitivt kortare transporter än övriga Europa, vilket bidrar till både lägre kostnader och snabbare leveranser. Vi har också allt godsförsäkrat fram till att det når våra mottagare. Utbildningarna satt vi ska på, så varmt välkomna till den idag. Vi kör både leverantörsspecifika utbildningar, vi har kundanpassade utbildningar där vi är ute och utbildar våra kunder, och vi har även en del högskoleuppdrag. På dagens webbinarium med Ferran så är det Torbjörn Wulf som sitter här bredvid mig, och vi kommer köra en genomgång av Ferrans portal och analysverktyg live här på webben, så vi hoppas att tekniken är med oss. Innan vi börjar, de flesta har redan gjort det, men stäng av era telefon så att vi inte hör några barnskrik eller mobiltelefoner. Ni får gärna fråga Torbjörn eller mig någonting som dyker upp här under passet. Vi siktar bollar på mellan en timme och en halv, beror lite på hur flytet är. Det kommer också finnas en frågestund på slutet med plats för allting som är egentligen högt och lågt. Och det var egentligen mitt korta intro. Så nu lämnar jag över till dig, Torbjörn, och passa på att samtidigt byta slide. Tackar. Ja. Jag kan nästan kanske börja med en fråga till alla deltagarna. Så är det någon av er som inte har varit med på någon utbildning som Synergia har haft, eller någon annan har haft och som jag har varit på, eller en av mina kollegor har hållit i? Ingen svar. Jag ska se. Någon i chatten. Ja. Ja. Okej. Okay. Då kommer nästa fråga. Du som inte har varit med då, hur vet du i övrigt en hel del om Ferran? Fick inte upp någon svar? Nej. Eller? Nix. Nej. Okej. Okay. Jag kan väl säga att jag känner igen några namn, men inte alla. Nej. Så här, några få känner igen. Eller det kanske jag känner igen fler, fast det är ett förnamn. Det finns fler Thomas till exempel som man har träffat där ute. Ja, men vad bra. Jag tänkte väl egentligen kort gå igenom bara om Ferran innan vi kliver in till det som faktiskt är dagens mål, och det är ju att gå igenom vår analysportal. Men kanske blir tjatigt för de som har hört det förut, så är det ju det att vi jobbar ju med snarare med effekt än energi. Självklart att vi kommer in på energi också. En av anledningarna varför vi vill in och titta analysportalen är ju faktiskt för att lära oss hur det ser ut och vad vi kan åtgärda och effektivisera. Kanske inte så mycket på energieffektivisering, utan snarare effekteffektiviseringen då, och se hur kan man eventuellt göra någonting. Tittar vi på den här sliden så ser vi hur elnäts prisförändringen har varit sedan 2014. Och då är det här på nätavgifterna. Tittar vi på den svarta streckade linjen som är KPI, alltså konsumentprisindex, så har det gått upp ungefär 6%. Där någonstans ligger nog energin. Energin kanske till och med har gått upp lägre än så. Medan nätavgifterna, om man sitter i Vattenfall, så är det drygt 41%. Så med det sagt kan man väl säga att fokusera på effekten är betydligt mer ekonomiskt och
ger mycket mer i de flesta fall än att bara fokusera på energi. Självklart är det så, sitter vi i en villa och har 16 ampere, ja, då går det inte att sänka så mycket. Det är det ju. Jobbar med en fastighet som är, har uppåt 80 ampere, så går det definitivt att sänka och spara rätt mycket pengar. Likaså om vi har effekttaxa och så vidare. Så ett exempel till kan ta är ju i Malung. Där man då har dels säkringstariff på säkringssidan, det vill säga har du 16, 20, 25 eller uppåt, så betalar olika nivåer på kostnad på, per år. Och det är ju, så är det ju de flesta nät fortfarande. Men istället så betalar man också per kilowatt. Och då börjar det bli rätt dyrt. Så slår vi på en bastu och varmvattenberedare och en lite element och så vidare i ett fritidshus eller vilket hus som helst som vi har uppe i Sälen. Och de går som legobitar hela, eller legoklossar, varenda kilowatt ovanpå varandra. Tre element med en kilowatt styck till 3 kilowatt och sen 2 för bastun och så vidare. Och så kostar det 110 kronor per kilowatt. Ja, men då börjar det bli rätt svettigt. Kan man göra någonting åt det här? Ja, definitivt. Hur ska man göra? Ja, det är det vi ska ta reda på i portalen. Eller få visa hur man kan använda portalen helt enkelt. Så det är lite kort egentligen. Och det här är som vi, portalen är ju kopplad till någonting. Och det är vår energihubb. Som i de flesta fall använder man en sån här energihubb 14 kilowatt, 20 amperes basbalansering. Antingen i de flesta kanske bara för att mäta. Men sitter en del av våra kunder har en sån här ute, och så sitter den i, kan sitta ett år eller en månad eller två för att få all data. Och då så kan man ju dessutom även faktiskt använda den här på ett sätt. Till exempel att basbalansera för att se hur mycket effekt det är. Om man tittar sen i analysportalen och ser hur mycket det har faktiskt skett. Så med hela den här biten så kan man ju då även fasbalansera. Så har vi en, till exempel i det här fallet en bil eller något liknande som drar en enfaslast. Så delar vi på den här. Jag tror inöppna dörrar för alla er som har varit med tidigare. Den driver reaktionen då. Så vi kan sänka huvudsäkringen. Det här är ju effektoptimera. Det är inte så mycket energioptimera. Självklart ska man hålla på med energioptimering också. Men som sagt, det här är mycket mer abstrakt. Så det är svårare att se hur kan jag göra än när det gäller energioptimering. Och så här ser det helt enkelt ut då när man fasbalanserar. Vi behöver inte gå in så mycket på det, för vi kommer se det live sen i själva portalen också. Så det var väl egentligen de slider som jag hade här. Nej, det var en till. Ett konkret exempel när vi pratar om effektoptimera. Så brukar jag med, det här är Ion i Stockholm. Det är likadant ut egentligen i Ion Syd. Men kan man tack vare fasbalanseringen sänka huvudsäkringen från 80 ampere till 63? Självklart så är det ju, det här är ju inga villanivåer, utan vi pratar ju BRF eller fastighets, större fastigheter, det kan vara industri också, men troligen en liten i så fall. Men då är man uppe i effekttaxa här i Stockholm, eller på Eon och i väldigt många här skulle jag säga. Där tar de 86 kronor per kilowatt. Och om man då inte, man inte klarar sig på 63 ampere, de faktiskt behöver 80 ampere, så ligger man troligen någonstans med 40 och 45, kanske upp på 50 till och med, kilowattuttag som högsta snitttimme per månad, vilket är det som man blir debiterad för. Så då tar vi det här exemplet, 45 kilowatt som högsta snitttimme. Då kommer man ha en totalkostnad på 46 440 kronor per månad. Sen har vi lite lägre fastkostnad, 7200 istället för 16700. Så blir det en besparing på knappt 37000 om vi kan gå ner till 63 ampere. Har en högre fastkostnad men har inga effektkostnader. Och det är precis det här som man vill kunna se och göra en analys på. För att se om vi kan nå det här målet, till exempel i vissa fastigheter. Det finns andra ibland som är naturligtvis betydligt högre upp i effektuttag eller i huvudsäkring ska jag säga, och i andra fall som man kanske 35 eller 50 eller så vidare. Men oavsett så är just det här som man vill få ut av analysen. Så. Och sen kan vi nämna också att det är många här som sysslar med uteslutande solenergi. Givetvis har vi också då gränsen att gå från 125 ampere till 100 ampere för att bli berättigad till skattereduktion. Det kan också vara en sån här riktig sweet spot som man kan hitta med färre ampere. Precis. Ja, har ni några funderingar?
Så kan du ta dem här mitt emellan. Det var ganska tyst, så då kör vi på. Jag sprakar lite ifrån din mikrofon. Vi kan testa att byta mikrofon till och med om ni ska se. Är det bättre nu? Jag tror det. Ja, då testar vi. Byter mikrofon och kör vi. Ja. Jag tror nästan att jag och Torbjörn stänger av videon här under den här demon för att vi täcker upp mer än halva skärmen. Så då kan vi se portalen också. Så att vi kommer tillbaka om en liten stund, men ljudet är kvar. Sådär. Ja. Vad bra. Några av er kanske har varit inne och tittat i portalen om ni har någon energihubb som är uppe och rullar. Andra kanske inte. Jag tänker att om man börjar lite bakifrån eller så här, men det här är en fastighet som har både solel, vi har batterier och naturligtvis har vi elnät inkopplat. Och kan jag säga så här att vi i den här portalen så kan vi alltid plocka bort olika saker. Så den här fastighetens effektuttag, till vänster så ser vi att det står kilowatt och under så är det datum då. Men här är vi uppe någonstans i den här stapeln nära 110 kilowatt som högsta peak som ni ser. Och i det här fallet så har ju nu fastigheten och fastighetsägaren beslutat att vi har solel. Så den kliver vi på där. Man har också kopplat in till batteri, så den kommer vi också se där. Och då när vi använder oss av de här energiresurserna, då kommer ju det naturligtvis påverka elnätet som vi klickar i här. Och nu har den här fastighetsägaren bestämt sig för att de har satt ett maxtak som ligger på ungefär 65 kilowatt. Och det är det vi ser i den här svarta. Så 65 kilowatt, det är det vi max köper. Så när vi har solel, då kommer den leverera. I vissa fall har vi till exempel så mycket solel så vi faktiskt exporterar. Vid de tillfällena så laddar vi ju batteriet. Har vi inte så tillräckligt med solel så kommer vi ladda batteriet när det är lägre än 65 kilowatts uttag i fastigheten för att kunna utnyttja batteriet och kapa effekttopparna när solen inte lyser. Vem är det som styr det här? Det görs helt automatiskt. Man sätter in vissa parametrar, ska jag säga parametrar, heter inte parametrar, i portalen. Som tyvärr inte ni kan göra, inte kunden ännu, men vi håller på att uppdatera hela mjukvaran så att någonstans efter sommaren så kommer man kunna göra det här helt själva. Idag är det vi som gör det, men då sätter man egentligen själva urladdningströskeln för batteriet, till exempel just i det här fallet 65 kilowatt. Och då begränsar det, vi köper inte in mer än 25 eller 65 kilowatt här, som ni kan se. På det här sättet har vi börjat ta kontroll över effektuttaget. Allt det här som är ovanför och framförallt här, det tar vi, behöver vi fortfarande inte köpa in från nätet. Men vi vet att 65 kilowatt är det vi betalar för om vi når effekttaxa, vilket den här fastigheten har. Så att det här är väl kanske målet som man vill försöka nå i vissa fall, om man nu har högre effektuttag. Det kan ju vara så att man egentligen inte har något mål med att ha batterier i, för att det är ganska dyrt med batterier. Och, så att man måste alltid ställa sig frågan så här, okej, vad vill jag uppnå? Och sen börja styra dit. Och det är egentligen det som vårt system, energihubb och portalen och styrningen har möjlighet att göra. Du kan använda det, du kan börja styra själv. Självklart så måste man in med vissa extra delar, till exempel batteri då, eller solel. Men det kan ju också vara, som vi är inne på, att faktiskt fasbalansera enbart för att komma ner i huvudsäkringsnivå och komma ner och slippa den här effekttaxa utan bara köra fast avgift. Alternativt komma ner i, om man har solel, komma ner från 125 till 100 ampere som Tim var inne på och då få skattereduktion på exporterad el. Och där är vi ju unika i att den här ska, så att säga, fasbalanseringen. Men vi börjar lite innan så kan vi se att vi har en dashboard, det är som en instrumentpanel på en bil. Där vi kan se olika parametrar här uppe. Här ser vi, där dök solen upp också. Jag vet inte hur det är hos er, det är lite mörkt här, men nu kom den. Men hur som helst, vi har en solproduktion, vi har ett batteri.
där vi kan se hur det flödar. De här bollarna åker liksom, beroende på hur vi nu använder det här, så kommer de gå åt olika håll. Här har vi strömflöde. Här kan vi fasbalansera i det fall det behövs. Vi ser förbrukning och vi ser konsumtion. Och här kan vi också se att vi faktiskt exporterar då på ena fasen från den till de andra. Vi kan se produktionssummering. Så har vi solel så kommer vi se den här idag, vad vi har under den här månaden och vad vi har totalt. Vi kan också se förbrukning, vad vi har gjort av med idag, vad vi har gjort av med i mars och vad vi har gjort av med i, under totalt sedan vi startade. Och då kan man säga att ska man vara medveten om att vi är ju egentligen inte ett kalibrerat mätverktyg. Så att börjar man titta på sin elmätare som faktiskt är gjord precis bara för att mäta och vara exakt, så kan det skilja lite grann. Men som sagt, det är för att vi inte är just en kalibrerat mätverktyg, utan mera för att få information hur vi ska styra. Och då behöver man inte de här exakta på kilowattimme-nivå på det sättet. Vad är för felmarginaler? Det kan vara olika. Det är faktiskt, det kan vara ganska mycket ibland. Ju mindre på över tid så blir det mindre, men tittar man på över en dag till exempel, så det kan skilja 10-12%. Okej. Okay. Men så att där har vi att vi får en del frågor, framförallt till vår support och som tar hand om där, men där de säger jag har tittat på det här, det stämmer inte alls med vad jag får ifrån när jag går in och tittar på mina sidor på med energileverantör till exempel. Och det är precis därför. Därför att det är så mycket saker som förändras på vägen ifrån själva produktionen. Du har en SSO, du har energihubben, du har EU med en batteri till exempel. Om du har saker. Så att i vissa fall så är det väldigt nära och i andra fall så kan det skilja. Men över tid så skiljer det ganska lite. Så frågan var hur mycket det skiljer, men man kan väl säga också att beroende på vilken strömtransformator man kopplar in i sin energihub, så har den ju också då en viss procents felmarginal. Så därför, det kan man väl skicka med från teknikavdelningen, att det är viktigt att välja rätt strömtransformator till sin anläggning, för att mätfelet är proportionellt mot den nominella strömmen. Vilket betyder att om du har en väldigt stor strömtransformator på en väldigt liten huvudsäkring, så blir mätfelet ganska stort. Ja, precis. Så vi har ju olika strömtransformatorer som man kan välja mellan. Men 100, 160, 300 och efter det så är det Rogowski då, som jag använder oss av. Men som sagt, har man en väldigt liten kabel och en väldigt liten huvudsäkring, så är det ju förhållandevis mycket större strömtras om man har 100 ampere till exempel ändå. Men så kan vi gå vidare då, så har vi lite medeleffekt och så vidare, men det kanske är mer, det kan vi titta mer på sen. Men så har vi också alla SSO:er i systemet som vi ser. Bara en kort liten repetition då, vad är SSO för funktion? Kort repetition på SSO. SSO sitter ju i strängslutet, så den agerar en MPPT-tracker. Så den ligger och letar panelsträngen och jagar all effekt som finns där. Och den boostar upp den spänning som kommer inifrån strängen upp till 760 volt som är vårt arbetsfält. Så att SSO behöver vi, men ofta sitter de uppe på taket, kanske på vinden. I vissa fall har jag sett att de sitter i ett garage direkt i anslutning till energihub och så vidare. Men SSO bryter DC, så att har vi 30 meter ifrån SSO ner till energihubben till exempel, och där är ju DC-spänning. Så stänger vi av energihubben så kommer hela kabeln upp till SSO brytas, eller DC-kabeln bryts. Utanför SSO däremot så är det ju spänningssatt då. Så där då vill man gärna ha SSO ganska nära strängslutet. Så det är ungefär då 20 stycken paneler som sitter här på varje. Så det är en ganska stor anläggning vi tittar på här. Här är en ganska stor. Det är så många SSO:er och det är säkert någonstans 20-21, kanske 22. Jag skulle säga att det är 20-21 paneler per sträng. Så att det som vi har här, det är ju egentligen att beroende på hur vädersträcken är. Det vi ser är i den ljusgula, det är den momentana effekten. I det här fallet ungefär 2,5 kW. Det är ju ganska tidigt så solen har inte riktigt hunnit slå på. Och sen har vi å andra sidan den totala produktionen som har gjort sen, som är den lite mer ljusbruna då. Och de här till exempel 3, 4, 5 stycken, de ligger ju
troligen då, nu, jag kan inte alla strängar såklart, men i samma väderstreck på samma tak. Och då kan man ha dem som en referens och säga att okej, okay, de här levererar ju ganska lika. Och då är det så att någon hela tiden börjar att dra lagga efter, att vi ser att här är någon som, låt säga att den här 4.2 här, eller den här 15.4.2 en dag börjar att tappa av, så att den ligger hela tiden lite lägre än alla andra. Då kan vi ju faktiskt misstänka att det är en panel som är fel på, eller har fått någon smuts på sig eller så vidare. Så på det här sättet så får vi också en referensram till, är det någonting som händer med panelen. De andra här så kanske är lite svårare, men då får man ju kanske göra en notering att okej, när vi har full instrålning eller så vidare, eller vad vi har för någonting, så ligger den här och levererar ett visst värde. Och börjar det under tid leverera mycket mindre, då kan vi också misstänka i den slingan att det är någonting. Så att vi mäter ju på SSO, eller på strängnivå, inte per panelnivå. Men det går ändå att hitta om det är någonting som då händer. Vill man sen ha TIGO till exempel, som man kan köra som paneloptimerare i hela systemet, då kan man ju ha en TIGO gateway där man kan se varenda panel, om det nu skulle vara intressant. Men oftast är det inte så mycket så intressant mer än att eller optimera just de som ligger i skugga. Fick en fråga här i chatten. Går det per automatik eller behöver man själv kolla upp detta? Om du tänker på att man behöver kolla upp själva solsträngarna, att de levererar lika hela tiden, så måste man, det är här man måste gå in och titta om man vill se att det är någon skillnad i det här verktyget. Så jag är osäker på vad frågan var när det gällde helt automatik. Jag ska vara ärlig. Ja, jag tror det var om det var skillnader mellan olika strängar. Behöver man kolla det själv eller finns det någon? Det ska vi se, jag får en liten följdfråga tror jag här. Ja, precis. Man kan säga att vi på Ferroamp vet ju inte hur många paneler det ligger per sträng. Det är omöjligt för oss att veta. Utan det är ju antingen installatör eller kunden själv som behöver veta hur många paneler är det per sträng, så att man kan ha som en referens då mot varandra. Men om man bara en sträng, då får man ju göra en notering helt enkelt. Sen fick vi en liten fråga här också om vad är, det verkar vara någon fråga om namngivningen här, och det tror jag är att man har satt olika namn här nere, SS0942, alltså det är strängnamnen och förmodligen en beteckning på vilken byggnad eller vilket tak de sitter på. Det här är ju precis. Jag skulle säga att vi levererar ju oftast nummer och sen så kan kunden eller installatören själv namnge. Så att jag vet inte vad de här SS och EW och så vidare faktiskt skulle vara. Någon har en beteckning någonstans för dem. Någon har gjort en beteckning för att veta vilken är på vilken sträng på vilket tak. Precis. Finns det någonstans där jag kan skriva in på en sträng? Säg att jag har gjort en kalkyl liksom, att jag har 20 paneler som bör producera ungefär så här mycket. Och så kan jag jämföra den datan som faktiskt kommer in med min uppskattningsdata och se hur mycket det skiljer. Ja, alltså, menar du att frågan var om man vet hur mycket man har installerat och vad de borde ge och sen vad den faktiskt ger, och om du har något noteringsfält eller hur, är det? Ja, precis. Där jag skulle liksom något enkelt sätt kunna spara att, ja, men säg sträng 094,2 bör enligt mina kalkyler producera så här mycket i juli månad. Baserat då på till exempel Helioscopes kalkyl av solproduktion. Och såklart så finns det ju en felmarginal där på kanske 5-10%. Men om den är inom det spektrumet så är det fortfarande acceptabelt. Medan om den helt plötsligt producerar 20-30% mindre, så är det ju märkbart att där är någonting som inte stämmer. Finns det någonstans där jag kan anteckna det så jag lätt kan visuellt jämföra uppskattad produktion, även om jag måste manuellt sätta in den datan på min anläggning? Precis. Jag tror att du kan göra en... Jag ska se här. Vad vi har här. Då kan du lägga till kommentarer. Frågan var, finns någonstans där man kan kommentera eller skriva egna kommentarer? Till exempel, så här mycket borde det ge om jag installerat så här många paneler. Och hur det faktiskt kommer att ge verkligheten. Så att svaret är att du kan lägga till kommentarer, till exempel här.
och spara. Så har vi... Ja. Men kan de kommentarerna bli grafer som jag kan jämföra med den realdatan jag får in? Nej, jag skulle väl säga att det lättaste sättet om du har ett sånt, du ska jämföra många olika strängar, det är att du ser här nere till vänster så finns det exportera data eller exportdata. Då kan du plocka ut datan från den, för att du kommer ändå jämföra mot en helioskop eller PV-sol eller PV-syst-simulering. Mm. Så att det kommer krävas lite handpåläggning här för att mappa ihop Ferroamp-analysen mot... Absolut, ja. Det har jag full förståelse för. Men jag tänkte om ni hade något integrerat verktyg där jag kunde se på min liksom realproduktionsdata som jag får via er, där jag kan då sätta in en graf bredvid som är uppskattad produktion och så, alltså jämföra med den. Nej, jag tror jag kan svara för Ferroamp där varför man inte har valt det. Och det tror jag har att göra med att eftersom solinstrålningen varierar så pass mycket, och det beror även på de lokala förutsättningarna med skuggning, om det är närliggande byggnader eller så. Jag tror att man hade fått lite väl många supportsamtal till Ferroamp för att de lokala förutsättningarna är så unika på varje ställe. Så det krävs nog att man har varit på plats och känner till, har väldigt god anläggningskunskap för att kunna göra någon sådan analys. Så därför har man nog valt att inte automatisera den. Ja, och det förstår jag. Men då som en manuell användare, säger att jag till exempel är med i styrelsen i min BRF och jag jobbar ju också med energieffektivisering och solcellsanläggningar. Så jag vet ju hur jag kalkylerar solinskuggning, och jag vet ju att variansen i paneler från dag till dag kan vara ganska stor. Och jag liksom, sådär, kan jag då få de manuella verktygen så jag kan samla den här datan? Eller är det liksom exportera Excel-dokument och jämföra Excel-filer som jag har från er? Jag skulle säga att du behöver exportera, och det, egentligen så ska jag säga att det som Tim är inne på, det finns ju väldigt många saker som påverkar, men, och det vet du ju redan själv. Men sen är det egentligen så att det, hela verktyget och den här biten är det som vi har här. Återigen så pratar vi mer för att få koll på effekt. Att vi levererar, om du sätter upp 10 kilowatt, så kommer vi vara i närheten av 10 kilowatt, beroende på alla förutsättningar som finns naturligtvis. Det skiljer egentligen inte så mycket, eller det ska inte skilja någonting egentligen mot en vanlig traditionell växelriktare eller vanlig installation. Utan det är ju det som är efteråt, vad händer när solen går ner och hur tar vi hand om resten? Det är ju egentligen det här som hela analysverktyget är för. Solinstrålningen är ju naturligtvis intressant, men om det skiljer en del jämfört med den uppskattade solinstrålningen som man har på ett teoretiskt plan, om man ska gå in och börja göra analyser varför, så kommer det ta extremt mycket tid. Och den tiden kanske man äldre skulle lägga på och se vad kan vi göra annat som blir mer ekonomiskt försvarbart än att lägga ner tiden på att hitta varför vi inte får ut 3% mer i solproduktion, eller vad det nu kan vara för någonting. Men det finns inget automatiskt verktyg i det, utan man behöver i så fall att exportera helt enkelt. Mm. Vi fick också en annan fråga i chatten här. Borde inte detta kunna ske med ett analysverktyg, kunna jämföra perioder? Och det kan väl man, Torbjörn, att man kan ta olika perioder av solproduktion och jämföra? Ja, absolut, det kan du göra. Man, i till exempel energivy, vi kliver tillbaka lite här och så startar. Vi hade ju dashboarden, så var det där vi började. Och där vi egentligen då kan se alla strängar här nere, som nu ska koppla upp här på alldeles strax igen. Ser vi något? Dog hela systemet här nu? Nej, jag tror det bara uppdateringen kanske. Provar vi teknikens under. Ja. Nej, nu blir det inget klick. Ja, det här var ju intressant. Får hoppas att tekniken är med oss. Går det bättre om vi tar en annan? Det kan jag säga här att i solproduktions, eller vilken effekt, eller en energivyn, så kan du jämföra. Här kan man kliva in och sätta olika tidsintervaller. Här kan man göra veckovis eller månadsvis. Och då kommer vi också, alla de här plupparna här kan vi ju till exempel ta bort. Och till slut så har vi ju egentligen bara solel kvar.
På det här sättet kan man ju gå in och jämföra. Men återigen så kommer ju naturligtvis det här vara rätt grovt, därför att det här är ju på dagnivå och vi kan zooma in även på veckonivå till exempel. Och jämför vi den här dagen med den här dagen så ligger ju de naturligtvis lite, och det här är ju hur många kilowattimmar då vi producerar, så ligger ju de lite olika. Och här har vi väldigt olika. Och då måste man ju också gå in och i så fall och jämföra helt och hållet. Hur var det med väder? Och eventuella skuggningar kommer ju vara detsamma om det är så här återkommande skuggningar. Men hur var det med väder och moln och hela allt? Så det blir frågan är egentligen vad syftet är och vad man vill ha ut av det. Men visst kan man få in egentligen allting här då i den här... om man vill. Det handlar ju mer om hur mycket jobb man vill lägga ner. Och den går ju också att exportera ut där. Den här vyn som du har valt. Så att det går definitivt att göra analysen. Sen är det, som Torbjörn sa, vad vill du använda och vilken data vill du få ut? Men definitivt, möjligheten finns. Så att, och i den här energivyn då, när man ska använda det här analysverktyget, så handlar det ju väldigt mycket om så här, okej, vad är det jag vill... Vad vill jag uppnå? Vad är syftet? Det är ju väldigt olika. I det ena fallet så är det för att kunna sänka en huvudsäkring. I andra fall så är det för att komma och titta hur ser fasobalanser är och så vidare. Men det här verktyget kan man då backa ganska långt tillbaks just i energivyn. Och få... inte alls. Ska vi se varför inte... Ja, ah, kanske jag gör så här förresten. Vi byter. Nu går vi över och byter en anläggning så blir lite mera... får vi lite lättare. Det blir så mycket plotter med alla. Så. Ska vi in i energivy igen. Så vi egentligen bara struntar i solelen. Och så går vi egentligen, för det är egentligen oftast det här man vill kanske komma åt. Hur ser effektuttaget ut och energiuttaget ut? Och i det här fallet då, så kan vi ta en ganska lång tid. Det kan backa ett år om det skulle vara så. Och det man vill komma åt här oftast, det är att se, är det någonting som sticker ut? Och det ser vi ju, här har vi någon som drar iväg ordentligt i energiuttag de här dagarna. Då kan man också zooma in på dem sen, eller titta in på dem och göra djupanalyser. Nedanför här så kan vi se till exempel hur fördelningen är mellan import respektive förbrukning. I det här så har de ganska lite förbrukning, så att den fasbalanserar inte så mycket. Så att importen i de här pi-diagrammet är ganska lika på hur det importeras och hur förbrukningen ser ut. Hade vi haft en förbrukning som var kanske drygt hälften och vi hade satt på fasbalanseringen så att de ligger och jobbar, då hade ju den här importen varit en tredjedel var, medan förbrukningen ser annorlunda ut. Så beroende på vad man vill få ut så kan man få ut olika saker. Och vi kan också se, kan plocka ut de här, men vilka faser som då under tid plockar olika mycket. Och se hur obalanserat det är egentligen. Zoomar vi in här på de här bitarna så kan vi ganska lätt se att den är ganska mycket högre förbrukning på fas 1 under den här perioden än på de övriga. Och när vi vet det här, då kan vi till exempel ta då 21 december om vi vill göra det, kan vi gå in i nästa som är effektvy. Så på det här sättet kan man tratta ner och börja göra mer djupstudier. Så vi mäter ju så vi kan analysera per ner på sekundnivå. Så vi kan ta den här stapeln till exempel. Här ser vi ju hur väldigt mycket upp och ner det är. Det här kanske inte är så väldigt mycket effekt, allt är relativt, men oavsett så kan vi gå ner. Då kommer vi ner i ett spann som ligger någonstans ifrån 0,8 till 20. Så är det vi tittar på här, Torbjörn? Här är vi fortfarande och ser själva effektuttaget i den här fastigheten. Men vi ser att det är en massa olika spikar. När vi kommer hit, då kan vi också få upp ett antal alternativ under den här grafen. Där vi kan mäta, eller vi var inne och titta på olika saker. Men vi kanske vill se hur det ser ut per fas. Här ska vi se. Ska vi ta Talström förresten. Sådär. För att se hur ser effektuttaget ut per fas under den här perioden.
Så. Vad är det? Så kan vi zooma in ännu mer här om den vill vara med och leka. Så. Brandsetters kan vi börja gå ner och se var, hur mycket finns det emellan de här olika. Så vi kan till exempel, vi kan ta bort alla så ser vi bara fas 1 här till exempel. Lägger vi på fas 2. Ja, den är ju ganska ofta som den träffar. Vi säger att det är minst en tvåfas. Lägger vi på fas 3 så ser vi att det också är ganska träffar. Så det är relativt i det här fallet ganska mycket trefaslaster. Så vi kan se ganska väl och vi kan som sagt zooma ner ännu tajtare om vi nu vill det. Så varje fastighet kommer att ha lite olika uttag och lite, ibland är det trefaslaster ganska mycket, ibland är det väldigt olika. Men man får en översikt. Det verkar nästan som att man kan se när kaffebryggan drar igång här. Det kan man. I princip kan man göra det. Så att vi kan tratta ner ytterligare och så får man se. Sen är det ju frågan om hur viktigt det är att tratta ner och hur mycket, återigen handlar det om vad är det man vill få ut av det, helt enkelt. Men om vi backar tillbaka lite, vad är nyttan med att kunna gå in så här med så här hög upplösning? Varför kan man inte titta på timnivå om man jämför liksom själva upplösningen i datan? Vad ger oss den högupplösta datan som den lågupplösta inte ger oss? Det som, när vi tittar på timnivå som man kan begära utifrån nätleverantören till exempel, så hinner det ju hända väldigt mycket under en timme. Det kan gå ifrån 15 ampere eller oavsett vilken, vad vi har för så att säga, ampere eller kilowatt eller vad vi har, till 45 eller 50. Det är under den här timmen. Och då, vad man vill kunna göra är ju egentligen se på kortare tid. I det här fallet att kliva ner på sekundnivå, det är ju kanske lite lätt överdrivet, men det är mer för att visa att det går. Då kan vi också se olika startströmmar, hur mycket det är, om det nu skulle behövas. Och det kan ju också påverka hela säkringssituationen naturligtvis. Men på timnivå är alldeles för grovt för att kunna se, okej, hur ska vi dimensionera till exempel batteri om vi vill ha batteri och så vidare. Så att vi måste helt enkelt ner på den här nivån för att kunna ge en ganska bra bild om vilket batteri som krävs, vilka effektuttag av den här fastigheten, eller hur? Ja, det skulle jag säga, att kanske inte på sekundnivå, men man, åtminstone behöver man ju ner på en minutnivå. Eller, och det här är ju också ett sätt att se, som vi är inne på, en del, vi behöver ju naturligtvis inte redovisa per sekund, men om man inte vill, eller kanske har ett mindre behov av det. Men lite grann så kan det vara så att någon tycker det är kul faktiskt att se hur mycket sticker den här iväg som jag är på i 30 sekunder eller 10 sekunder eller vad det nu kan vara för någonting. Och hur påverkar det? Så att man får ju använda det här beroende på vad man har själv för behov, helt enkelt, skulle jag säga. Så att, men här kan vi också se om vi har reaktiva strömmar. Man kan gå in och titta på elnätspänning till exempel. Får vi nog... jag känner väldigt, väldigt kort tid så vi kan återställa den här zoomen då. Och så går vi ner i... ja, det går ju såklart inte. Det kommer inte funka, tror jag. Får zooma in lite mer på dag. Hoppas ni hänger mer. Det tar lite tid i... så att det här är till exempel kunder som har oftast varit ute på lantbruk. Där, eller långt ute på nätet, då kan man ju se hur spänningen ser ut. Och istället för att åka dit och mäta eller så vidare, och så är vi där och har en energihubb eller man redan har en anläggning med Ferroamp, så kan man gå in och titta på den här datan. Är det intressant? Nej, för de flesta inte. Men för de som sitter långt ut i nätet så kan det här vara högintressant. För får du spänningsfall så kan en del produkter faktiskt gå sönder. Så jag vet att ett lantbruk där man då hade problem med just att vissa elprodukterna gick sönder. Nu var det ju garanti så de fick nya, men man började ju fundera. Och när man pratar med elnätet då, så får man, har ni ju problem med spänningsfall? Nej, absolut inte. Det är inga problem. Men sen när man faktiskt satte dit och började mäta och kunde titta, då hade man ju kunnat haft med ett annat. Men i det här fallet så hade vi energihubben och så hade det hängt där ett tag. Då såg man ju att det droppade och då var det väldigt lätt och påvisa att så här ser det ju faktiskt ut i nätet. Och det tog ju inte mer än 2-3 veckor så var nätbolaget där och började åtgärda. Så att beroende på vad man har för behov så kan man få ut väldigt mycket olika delar då
i det här. Man kan väl säga att utan att mäta så vet man inte. Så skulle man kunna säga. Veta är alltid bra. Vill man sen kan man också klicka på realtidsvy här. Ska vi se om det händer någonting här. Det verkar ju inte hända någonting. Ja, vi har produktion och förbrukning på. Det vill säga elnät totalt. Det är någonting som gör att inte riktigt den här hoppa emellan. Nej. Så. Här. Ska vi se. Tar jag bort den också. Ja, det här vill ju inte alls leka. I den här vi har realtidsvin så ska det nu dyka upp helt enkelt det som sker nu. Och då kan man ju slå på och av vissa laster om det är någonting som vi har som är som jag vill se, vad är det som drar vad för att kunna se hur påverkar det. Ja, det här var ju mycket märkligt. Se om det är så då. Nej. Vi kommer tillbaka till den om en liten stund. Solsträngsvy. Ser jag. Nej, den här har ju såklart inga solsträngar så att den kommer vi inte kunna se i det här fallet. Vi kan gå tillbaka till den senare. Men sen har vi en analysvy där man kan börja titta på en hel del olika saker. Så att om vi till exempel börjar med dygnsprofil så kan man återigen välja olika perioder. Nu har vi valt sista januari till idag. Så då kan vi se hur det ser ut under dygnet, vardagar respektive helger, hur själva förbrukningen ser ut. Är det här intressant? Ja, för en del är det väldigt intressant och de tycker det är bra att få ut. I andra fall mindre intressant. Det är mer för att se hur ser min dygnsprofil ut egentligen och är det någonting som jag kan flytta och göra vid andra tillfällen för att egentligen kunna sänka effektuttaget och på så sätt börja arbeta med det själv utan att ha batterier eller någonting. För ofta är det ju så att om vi bor själv då bestämmer vi naturligtvis själva vad vi slår på när. Ska jag ladda bilen samtidigt som jag kör tvättmaskinen och diskmaskinen eller kan jag flytta den ena eller andra lasten? Då kanske man vill se hur det ser ut. Så det vi ser här det är egentligen då medelvärdena av den tidsperioden och de här svarta. Det här är toppvärden. Och medelvärden och bottenvärden som naturligtvis inte går att få under noll eftersom vi inte har någon export på det här. Så att man kan säga att botten är ju noll. Ja. Men vi kan också, som är kanske mer intressant, är att se hur det ser ut per fas. Och då kan vi se per vecka, eller förlåt, veckodag, alltså måndag, fredag. Alternativt lördag, söndag. Då kan man också i vissa fall då se hur skiljer sig de här uttagen. Är det en bostadsrättsförening eller en som har kollektivmätning så kommer det definitivt skilja sig från en vardag till en helgdag. Både hur respektive fas kanske används men framförallt tidsförskjutningen. Och det kan vi ju naturligtvis i så fall även se i den här vyn om man vill då. Vi kan också gå ner och se vad är det absolut vanligaste uttaget. I det här fallet ser vi att 2 kilowatt det är det som är absolut vanligast i uttag. Och sen faller det ner här. Att vi är nere på 1 eller 10, 11, 12 och sådär, det händer ju inte speciellt många tillfällen. Och har man sen effekttaxa, då kan det vara intressant att se. Det här är ju lite grann det som vi får ifrån vårt nätbolag. Det är ju den högsta snitttimmen. Så då har vi de 10 högsta snitttimmarna för tre fas. Och det är ju för tre fas som vi egentligen betalar. Vi betalar ju inte per fas, utan vi betalar ju för den totala effekten. Då kan vi gå in i respektive sån här och se hur det faktiskt ser ut under den timmen som gäller. Och här var det från klockan 15 då till 60 minuter. Så det är ju den här delen vi ser. Det är den högsta snitttimmen under den här månaden. Och då kan vi också se om det är mycket enfaslaster eller trefaslaster eller tvåfaslaster eller vad det är för någonting. Så det här är mer en verktyg för att kunna gå in och se hur det ser ut. Så den här datan borde man då kunna ta om du kommer in till en bostadsrättsförening som frågar hur många platser för elbilar skulle vi kunna installera? Då låter det som att de 10 största medeleffekterna för trefas så som det används nu innan vi har installerat elbilarna eller elbilsladdarna känns som väldigt bra data att ha
det låter som kött på benen för att kunna ge en bra rekommendation till sin kund. Ja, det är en start. Men eftersom bilen kanske återigen, det här är ju under den här timmen. Om vi kliver in i den här timmen så kan vi ju se hur mycket upp och ner har varit. För det är ju egentligen den momentana effekten som när vi stoppar in en elbil. Eller två, eller tre, eller fyra. Så är det ju inte under hela timmen som det är intressant. För du kommer ju skjuta säkringen ganska snabbt om du ligger då i taket redan från början. Och då vill man kanske gå in och titta mer på effekt. Ska jag säga, gör om här. Mer i den här effektvyn. För att se och komma ner på hur ser det ut under tid. Hur ser det ut på vilken fas. Vad har vi faktiskt? Då vet vi att de högsta topparna här, den är ju ganska hög i förhållande till vad det är. Men då kan man också kanske vilja se hur länge är den här toppen. För att få en rätt koll helt enkelt. Men när vi är inne här så kan vi också göra så att, som du är inne på, när vi nu ska se hur, ja men om jag ska sätta in elbilar, hur kan jag klara mig och vad skulle annars krävas? För då har vi en batterisimulering och det här, då kan man använda det här utifrån två perspektiv egentligen. Det ena perspektivet det är att vi tar till exempel den här senaste veckan. Så har vi ju, det här är ju de pikar som är, det här är ju inte snitttimmar på något sätt. Men då har vi ju någonstans ändå 33-34 kilowatt som ligger här uppe i topp. Om vi vet hur mycket effekt som vi faktiskt har möjlighet att plocka ut i fastigheten och vill lägga på ännu mer effekt, det vill säga till exempel ladda elbilar, då kan vi säga att ja, men om vi vill stoppa in mer, då kanske vi kan använda oss av ett batteri. Och då kan man göra den här, antingen kan vi se hur mycket vi skulle kunna skydda huvudsäkringen neråt. Men om vi använder, vi tar ett batteri på 11,5 kilowattimmar. Inget stort, men det skrivs här också. Så har vi 11 kilowattimmar där. Eller kilowatt rättare sagt. Då kan vi se att okej, okay, vi hade någonstans 33 säger vi, kilowatt som uttag. Om vi vill kapa med 10 kilowatt, då laddar vi ut den här vid 22 kilowatt. Så börjar vi ladda i vid 21. Och det här är egentligen ingenting med sol att göra, utan har vi sol så kommer vi ladda naturligtvis. Men det här är ju kanske kväll när solen har gått ner. Så för att tolka de här lite då, urladdningströskeln, det är alltså där vi sätter, vid vilken effekt ska vi börja ladda ur batteriet? Ja, precis. Och laddningströskeln betyder alltså när vi är på 21 eller under, då laddar vi i batteriet. Exakt så är det. Och sen kan man naturligtvis sätta olika gränser, hur mycket kapacitet ska vi ha, 90%? Oftast är det ju ett vanligt att man laddar inte batteriet upp till 100%, utan man laddar det kanske upp till 90 eller 80%. Så här kan man också sätta i olika värden. Men om vi då tittar på det här fallet, om vi har med det här batteriet och börjar säga att vi kapar, vi laddar ur med 10 kilowatt och vi börjar vid 22. Om vi då skulle säga att i det här fallet så kan vi ju säga att ja, men vi köper energi eller effekt upp till 22 då. Och däröver tar vi ifrån batteriet. Då kommer vi se att allt det gula, den ligger här på 22. Då har vi en möjlighet att säga att okej, det här klarar vi oss med på det här batteriet. Så beroende på vad vi har för nya laster så kan man säga att vi har ju knappt använt batteriet här heller i det här fallet. Så kan vi se om vi nu skulle vilja lägga på laster och vi har samma pikar. Det vill säga att lägger vi på en billast, så det kan vara en trefaslast eller vad som helst, så kommer ju den hamna här nere. Och de här lasterna som redan är, de kommer skjutas uppåt. Och i det fallet ska jag säga att om vi lägger på 10 kilowatt till, då kommer den här vara på 42. Ja, då kan vi ju använda åt andra hållet istället. För vi klarar oss idag med det vi har. Så att det här kräver ju lite mer analys och lite mer baktanken. Vad är det för last vi ska lägga på? Och i så fall vad krävs? Men man kan använda den här i två syften. Skydda, sänka huvudsäkringen. Eller om vi ska ha fler laster. Hur mycket kan man få och vad behöver vi för batterikapacitet i det fallet? Men vi kan också, om det är så att vi faktiskt kanske har effekttaxa. I det här fallet så vet vi att den här har inte så himla höga effektuttag. Så att de har troligen fast säkringstaxa. Men så om två år eller något liknande, eller om ett halvår, det spelar inte så stor roll. Så har nätbolaget bestämt sig att nej, vi inför effekttaxa oavsett. Är det här någonting man vet om effekttaxan? För att de flesta fastighetsägare idag, de betalar ju bara för sin säkringstaxa. Vad kan vi säga om effekttaxan? Är det någonting som vi vet kommer? Eller hur ser det ut? Ja, jag skulle säga att idag så är både Ellevio och Vattenfall
börjat rulla ut och byta elmätare för att kunna införa effekttaxa. Att de kommer att göra det, ja, jag skulle säga, det går inte att säga att det är 100%, men jag skulle med, säga att med absolut största säkerhet så kommer det bli effekttaxa. Mest därför att det är ett sätt att få folk att börja tänka till när man använder effekt, inte bara energi då, när vi har flaskhalsar. Så eftersom vi har flaskhalsar så innebär det att det går inte att bygga ut samhället. Och ett sätt att kunna lösgöra effekt, det är ju att ganska på ett sätt sätta en prislapp. Då får du bestämma. Ja, jag vill ladda bilen nu, eller jag vill använda min tvättmaskin, diskmaskin eller vad det är för någonting. Och jag är beredd att betala. I andra fall så använder man, kommer man göra det vid andra tillfällen på dygnet. Därför att det blir dyrt. Och då kommer säkert att bli en differentierad effekttaxa, kan jag tänka mig. Både som det finns en del som till exempel Malum, som har 110 kronor från, jag tror, november till och med mars. Och i annat fall så är det 32 kronor. Så det är rätt stor skillnad. Men jag tror säkert att det kommer att bli differentierat under dygnet. Dagtid eller morgontid, middagstid och nattetid. Att det är lite olika taxor i en förlängning. Men oavsett det så kan vi använda det här verktyget för att se hur kan vi då kapa effekttoppar för att spara pengar. Går vi ner och tittar, då har vi paketerat om den här så vi har energi per timme. För det är ju faktiskt det som idag vi använder oss av, högsta snitttimmen. Då kan vi direkt se att de här vassa spikarna som vi hade tidigare, de har ju blivit mycket rundare. Och istället för 32 så är vi egentligen ner någonstans här på 17 kilowatt i snitteffekt då. Då naturligtvis så använder vi oss av samma batteri. I det här fallet. Och så ser vi, okej, 17. Kan vi sänka med 10 kilowatt igen? Så här, då laddar vi ju ur med från 7. Och så laddar vi i ifrån 6 kilowatt till exempel. Och så kör vi en simulering. Ja, då kommer vi se att det funkar ju bra här i början. Men här borta så kommer vi till den andra stapeln den här dagen. Där det är alldeles för hög snittuttag och för lång tid. Om vi ska köra timme. Så här kommer vi inte klara det. Utan då behöver vi köpa in. Då kan vi också se. Okej, i det här fallet så hamnar vi på 9 kilowatt. Men här borta så är vi ju. Ganska mycket energi som krävs. Det vill säga att effekten i batteriet finns. Vi kan ju kapa 11 kilowatt. Så där är det ju inte en flaskhals. Men mängden energi. Måste vi ha tydligt mer. Så vi kan säga att den här toppen som vi försöker klippa bort. Den är inte för hög utan den är för bred. Den är för bred. Så då kan vi ju testa att okej, men jag vill inte lägga mera pengar på det här batteriet. Utan vi sätter ut en urladdningströskel på 9 kanske. Så får man testa sig fram här. Och det här är ju naturligtvis helt... Det här kanske man inte gör på en villanivå. De kommer nu köpa ett batteri där för att man har ett batteristöd eller så vidare. Men i andra fall så kan det vara så att man helt enkelt vill antingen skydda ursäkringen eller vi kan inte höja, men vi vill ha mer laster. Vi har en kund som... Bor ni på Skaraslätten. 25 kilo, eller 25 ampere, det är vad de, eller han eller den familjen kan ha. Det finns inte mer kopparkabel ut. Men han har pool och han har jacuzzi och ett stort hus. Ilandsproblem, ja det kan man tycka såklart. Men då har han använt sig av det här för att mäta och se. Vad behöver jag för batteri för att klara mina laster? Jag kan inte höja huvudsäkringsnivån. Och då är det ju faktiskt i det här fallet, eller hans fall, nätbolaget då, som har kommit till oss och sagt att hur kan vi lösa det här? Ut med en energihubb, mät, se och sen så här kommer vi på att okej, det här är batteriet som ni kommer att behöva. Och sen har de matsat solel och alltihopa på i det fallet också. Men det är fortfarande energihubben som är en central punkt som tar kontroll över hela hans situation då. Men på det här sättet kan vi se att vi klarar inte ens 9 kilowatt ifrån 15. Så det blir alltid, handlar om egentligen att testa sig fram då till exempel med den här som vi tar 10 och så ser vi hur långt vi kommer. Ja, nu börjar vi ju faktiskt närma oss. Nu är det lite här borta vi fortfarande inte klarar. Så jag skulle säga att vi laddar ju vid 11 då som en sista. Bara för att avsluta den här biten så kan man se att okej, har vi så laddar vi med 10. Ska vi ha så. Så kommer vi se att här har vi klarat oss hela vägen. Sen är det ju mer fråga om, okej, är det värt att köpa ett batteri för att nå det här målet? Nej, det kanske inte är, för det är för lite. Du kan bara ladda ur och egentligen ha 6 kilowatt besparing. Kostar det
80, 90, 100 kronor så blir det för lite pengar ifrån ett investering. Men det kanske är tvärtom då att man återigen vill lägga på laster men nätet klarar inte det här. Ja, men då vet man ju om batteriet. Men då kommer man sedan inte titta på effekt det här, så här snitttimmarna, utan då är vi inne, går vi tillbaka till själva effektvyn. De är väldigt toppiga och ser vilka klarar vi där. Men på det här sättet har vi ett verktyg som vi ändå kan se ganska tydligt hur långt kommer vi och vad behöver vi. Kliv in igen. Vi har ju någonting, vi kan göra säkringsanalyser. Och då mäter vi egentligen varenda händelse som är i en fastighet. Och då kan man, när vi skapar en händelse, nu tar vi en som redan finns, men kan du ställa vilka tidsperiod du vill ha att starta en ny analys. Tar vi en som redan finns här. Och vi ser här är ju egentligen då, det här är alla händelser som har varit i den här fastigheten. Varenda prick, oavsett lång eller kort, är att man har slagit på till exempel kaffebryggaren eller en mikrovågsugn eller vad det nu kan vara. De här linjerna här, det är karaktäristiken för hur länge en huvudsäkring håller, givet vissa förutsättningar. Så till exempel är det att, återigen för att ta ett lantbruk som exempel, då sitter ju oftast huvudsäkringsservisen i ett plåtskåp på en stolpe någonstans och ligger, står den dessutom i solen, då är ju det här skåpet kanske 50-60 grader eller 50 grader säkert i det här skåpet, vilket gör att säkringen är ju redan förvärmda. Då kommer den här karaktäristiken inte stämma. Om säkringarna till exempel är gamla eller har varit väldigt mycket på eller en bit över vad de faktiskt klarar ofta, så kommer de ju slitas. Då kommer karaktäristiken heller inte riktigt stämma. Men vad vi kan se här är ändå att med de här olika uttagen, så vi kan ta den som ligger här, så ser vi att det är 45 ampere i 3 minuter och 44 sekunder. Så med en förutsättning som gäller för de här säkringarna då, så skulle den ha klarat sig på 25 ampere huvudsäkring. Kanske är att ta i, för man vet inte. Vad man behöver göra mer då, det är att det blir lite jobb när man ska hålla på med de här sakerna. Det är att vi kan trycka på den här, eller klicka på den här händelsen, då dyker den upp här. Och då ser vi precis, det här är precis händelsen som vi såg. Och den var ju inte så lång. Men vad som har skett innan ser vi också. Det ser vi att här är nästan dubbelt så länge, men inte så mycket lägre uttag. Det innebär att den här har ju dragit, ska vi sänka den här huvudsäkringen till 35 ampere? Ja, det kanske vi kan göra, men den har ju legat på över 40 här. Egentligen, ska jag backa ner den här, ska vi se. Så vi får hela förresten, så. Totala strömmar. Men den har ju legat på före, så att den är ju egentligen, hade vi gått på 35, då är ju frågan hur länge håller den här 35? För det här är vad som har skett före. Så då kan man alltså inte bara ta den här pluppen, den lilla pricken, i det här fönstret. För den är inte riktigt helt relevant. Men på det här sättet får man ett verktyg som ändå visar, så här skulle det, man skulle kunna klara sig. Så jag skulle säga att den här fastigheten skulle ju ledigt klara sig i alla fall med kanske 35 i huvudsäkring. Men man måste gå in och titta under längre tid, och man kan använda sig av både den här effektvyn, vi kan ha den här säkringsanalysen, vi kan också gå in och titta på AIS events. Så det här är då fasbalansering, hur de har jobbat. Så man kan väl se det nästan som lite olika nivåer. Först går fasbalanseringen in och balanserar obalanserna mellan faserna. Och när inte fasbalanseringen räcker till, då har vi vårt batteri. I det fall om vi har ett batteri, så definitivt så gör vi det. Och här skulle man se då skillnaden mellan den här vyn och den här vyn, som ni ser, ska säga milsvid kanske jag tar i, men den är väldigt mycket mer samlad. Och det här är hur det ser ut när man börjar fasbalansera. När vi drar ihop allting och ser till att det är liksom en jämn fördelning mellan faserna, då är det inte alls lika spretigt som vi har det här uppe. Nu ska man ha med sig att i den här vyn där vi ser med fasbalansering, så tar det här är egentligen om man har obegränsat med fasbalansering. Det vill säga att vi kan fasbalansera hur mycket som helst, och så är det ju inte i verkligheten. Man måste gå in och titta lite hur det ser ut. Okej, vill man åt det här, ja, men då får vi ju öka på fasbalanseringsnivån eller vad vi kan göra. Men då är det också en fråga, är det värt det? Så hur mycket kan vi fasbalansera, om vi tar några exempel? Ja, men i
man kan säga att de ligger i 10 ampere steg. Så att vår minsta produkt, Energihub Wall då, som är en vägghäng, den klarar 7 kW växelriktad funktion, 10 ampere fasbalansering. Nästa är 14 kW växelriktad funktion och 20 ampere fasbalansering. Sen kliver vi upp till 21 kW. Då har vi 30 ampere fasbalansering. Och sen är det 28 kW. Så kan man lägga på och modulera. Så du kan göra 3 stycken 28 kW. Då i princip skulle du kunna fasbalansera 120 ampere. Det kommer i princip aldrig att ske. För då är man uppe så långt. Då är man ändå uppe i effekttaxa. Och när vi har effekttaxa. Det här fasbalanseringen är ju för att skydda huvudsäkringen. Och kan vi sänka huvudsäkringen och spara pengar. Då är det ju jättebra. Om vi inte kan spara pengar på att sänka huvudsäkringen utan vi betalar för effekt, då kommer inte fasbalanseringen ha en ekonomisk nytta för att kunna sänka effektuttaget. För 1 plus 2 plus 3 blir 6 och 2 plus 2 plus 2 blir 6 det också. Så det är egentligen bara den fysiska huvudsäkringen vi skyddar, inte den ekonomiska, om man säger så, vad man faktiskt betalar för. Nej, så att i ett fall så har vi en kund som har 180 ampere huvudsäkring och har då naturligtvis effekttaxa. Men de kan heller inte bara byta ut säkringarna och byta plåten så att byta säkringarna, utan man måste byta hela servisen och då blev det ganska dyrt. Då var att sätta dit en energihub som kan flytta 20 ampere en väldigt bra och billig lösning. De gångerna i det fallet som säkringarna gick, för nästan alla ligger väldigt nära 180 ampere, men det är alltid någon som sticker över och så går en säkring. Så då blir det lite obehag, eller så är det rätt sagt, det blir stökigt för de som bor och så blir det klagomål. Så man skickar dit en servicetekniker och byta säkring. Inget jättegrej, men det kostar pengar. Framförallt så om det är nyårsdagen, nyårsafton, julafton och så vidare. Då blir det dyrt. Så med det här sättet så räckte ju 20 ampere för att skydda huvudsäkringen. Det var inte för att spara på effektkostnader, utan det var ju för att slippa byta ut allting. Men så att man har inte olika vyer här och man kan titta på. Så att, och varje plupp då går ju att se hur länge den har legat på och vad som händer. Och går vi sen in då på ACE events, då kan vi se hur mycket, här kan vi också sätta olika tidpunkter, men tar vi en som har varit, så kan vi se hur det faktiskt den här har jobbat. Om det inte hade varit fasbalansering på överhuvudtaget, då hade vi inte sett några staplar. Eller om vi har, låt säga att vi har en 50 ampere huvudsäkring, men vi är aldrig uppe över 35 och vi har satt fasbalanseringen på att jobba vid 50, så kommer vi heller egentligen inte se någonting. Men alla de här går också då, i alla vyer i princip kan vi zooma in. Så man kan se mer på, i det här fallet så har vi hur mycket effekt och hur mycket energi, eller hur lång tid. Så hur mycket kilowattimmar, eller kilowatt, gör vi, har vi flyttat och under hur lång tid. Då kan vi se att i det här fallet har vi flyttat, ja, det står ju förresten om vi tittar på den här då. 39,4 kilowatt under 2400 till och med 2500 drygt sekunder. Så då vet vi att i det här fallet, på det sättet så får vi också en koll på hur mycket. Eftersom vi, varje fasbalansering kostar ungefär 3% av den energi som vi flyttar. Så får man ju en viss ekonomisk påverkan. Väldigt lite i förhållande till vad man faktiskt får ut av det, om vi nu vill skydda en huvudsäkring eller kunna sänka och sådär. Så vi har lite olika vyer som man kan använda för att se, går det att sänka och hur snabbt går det? Så jag tror att Marco till exempel, du hade ju uppe en energihub i en fastighet hos din kund. Och ett sätt då till exempel är ju att sätta fasbalanseringen som vi pratade om, att var, hur mycket kan man sänka huvudsäkringen? Jag kommer inte ihåg vilka siffror det var, men jag tror att vi var nere på går från typ 100 och kunna gå ner till 50, om jag inte minns helt fel. Och det kunde vi, eller i alla fall till 63, kunde vi nog göra enbart med fasbalanseringen. Då ska vi få någon liten svar här. 100 till 35 till och med. Och det kommer nog fram till att kunna göra, jag kommer inte ihåg om det var med eller utan batteri, men i princip bara fasbalanseringen. Och i det fall så var det hissar. Så då kan man gå in och titta på hur de här karaktäristiken såg ut för de här hissuttagen, som ofta är ganska korta. Så då kan vi se hur mycket klarar säkringen i sig innan den går, om vi sänker. Hur mycket andra
så att säga, effektuttag samtidigt har vi, där vi kan faktiskt göra nytta med fasbalansering. Som sista steg så har vi i det fallet, du och jag, Marco, in och tittade på hur mycket skulle ett litet batteri kunna göra för att skydda huvudsäkringen. Och att gå från 100 till 35 minns inte jag exakt hur mycket det var, men det var väl typ en 25 000, 30 000 om året eller något liknande i besparing. Och då har man ju den siffran. Så att varje tillfälle och i alla fall kommer naturligtvis vara lite unika. Hur mycket pengar kan vi spara om det är det vi vill göra? Och vad är insatsen? Vad kostar en energihubb och vad kostar ett batteri i det fallet? Och då har vi inte ens pratat om solelen som man faktiskt kan lägga till som en extra tjänst egentligen. Absolut. Till energihubben. Absolut. Så det här är ju bara när man har utan solel. Och det här är precis det som jag brukar tjata på utbildningen. Att solel, det är väl självklart att vi ska ha. Men sen då? Det är precis det här som sker i när solen går ner. Då ska vi se... Tack. Då ska vi återigen gå tillbaka till den här som vi startade med för att se. Hoppas att den nu vill vara med och leka igen. Jag tyckte det kom in någon fråga här också. Bara. Ja, ta. Det är bra, du är frågemaster. Ja. Jag ska se. Borde inte detta kunna ske i analysverktyg jämföra perioder? Menar vi för, Joakim skrev en fråga här i chatten, borde inte detta kunna ske i analysverktyget, jämföra perioder? Alltså jämföra perioder för olika säkringsanalyser tänker du då på, Joakim, eller hur är frågan? Jag tror den frågan var frågad mycket tidigare. Okej. Okay. 9.28. Okej, det kanske var något. Ja, just det. Det är jag som snurrar. Bra, tack. Kul att man är med. Nu kör vi, Tori. Ja. Vi vill bara se att ni var vakna. Det var ni. Ja, nej, men återigen då så precis här med solel. Det vi kan göra med batterier, tar vi bort solproduktionen, blir inte riktigt rättvisande. Men så är det ju precis så att vi... Så. Med ett batteri kan bestämma hur mycket skulle vi kunna ha som totalt effektuttag. Så när Marco och jag pratade vid så var det ju precis där, okej, men vad skulle man kunna ha som lägsta nivå på säkring? Och det är kanske just den här biten av att säga att ja, men 63 ampere då, nu var det inte just den siffran, men kan vi också göra olika analyser. När vi kopplar på då solelen, då har vi ju redan växelriktad funktionen sitter ju i energihubben, så att man har ju, energihubben är ju navet eller själva hubben och hjärtat i hela systemet där vi kan koppla på saker. Och tittar på vissa andra fastighetsägare som har tagit det steget längre. Och det här, då börjar det bli saker som inte är standard, men de driver ju även LED-belysning på, direkt på den här DC-länken eller DC-sidan som vi har bygger upp, de här 760 volten. De får tratta ner det till vad man har i sin LED, 24 eller 48 volt kanske. Men det går ju att göra. Det finns andra som då driver andra ytterligare. Vi har ett projekt i Göteborg där vi driver både LED och ventilation och så vidare. Så att fler och fler saker kan man ju då börja driva på DC-sidan, vilket är att utnyttja solelen ännu mer. Då påverkar vi överhuvudtaget inte AC-sidan. Är det värt det? Ja, kanske för vissa. Är det värt det för andra? Nej. Så ytterligare en annan kund har drivit kylskåp på DC direkt. De har väldigt lite egentligen då energiutgång och sådär. Det var mer för att visa att det funkar. Men när batteriet, eller så här, det här kylskåpet kostar ungefär 3 gånger så mycket som ett vanligt kylskåp. Så kom ju frågan, är det värt det? Ja, utifrån deras perspektiv att faktiskt visa att så här funkar det och driva det och ganska lätt, så är det värt det. För de flesta vanliga att betala 3 gånger så mycket för ett kylskåp för att kunna driva det på DC, där vi ändå är knappt uppe i 16 ampere huvudsäkring. Det kommer ju inte ske, skulle jag säga. Så att, men när man har all den här datan då som vi faktiskt samlar, så är det ju så att vi kan exportera all information genom olika API-er. Så då är det till exempel om vi trycker in i laddstolpssituationen. Så ChargeStorm till exempel hämtar, eller har möjlighet ska jag säga, och hämtar då, och är det idag de enda faktiskt som gör det, men hämtar all information genom ett av våra API-er. Och sen styr de sina laddstolpar efter den information som energihubben levererar på vad det finns för effekt i fastigheten. Så ligger det här och uppdateras kanske varannan var tredje minut eller liknande. Och så styr de efter det då.
Det vill säga att den styr inte på en fast tilldelad last, till exempel att laddstolparna har 100 ampere att dela på, utan den styr på hur mycket finns tillgängligt i fastigheten. Exakt. Baserat på batteri, baserat på solel, baserat på konsumtion. Ja. Så det blir en helt dynamisk styrning, skulle man nästan kunna säga. Absolut så. Så det kommer vara olika mycket beroende på vad vi startar i fastigheten. Och där kan man säga att nu utvecklar de även en moln API eller något OCPP-protokoll som det kallas. Där vi, och där vi också håller på att utveckla för att kunna prata med OCPP. Och då är det ju egentligen inte en fysisk... Idag har man en liten gateway som sitter och hämtar ut information och sen skickar det vidare. Men då kan vi leverera det direkt genom vårat moln. Och det här är ju någonting som vissa av våra, framförallt privatkunder, man kan läsa i olika sociala medier, som är rätt kul, där de faktiskt tar kontroll och hämtar och styr både sin laddstolpe, de styr sin värmepump, de styr sina olika laster ut efter sitt prioriterade behov. Så att bara för att det blir lite kallare ute så måste man ju inte dra igång värmepumpen till exempel. Utan då styr de bort den, utan styr det egentligen på den faktiska innetemperaturen eller andra parametrar som de själva sätter. Men det är energihubben som levererar ut all den här informationen med ett sätt, strömtransformatorer som man mäter med. I annat fall så ska ju alla in med sina strömtransformatorer och mäta för att sen kunna styra. Men då blir det också olika system. Så poängen med det här är att man kan få ett system som levererar all information och som man styr efter. Och det är väl lite grann vad de här, till exempel Fruängsporten, gör. Och ännu mer uppe i kommande där man styr allting. Och där man integrerar hela delen. Det är, man integrerar både värmepumpar, man integrerar laddstolpar, man integrerar andra laster baserat och styr baserat på informationen som man plockar ut från energihubben. Vad finns tillgängligt? Och så börjar man prioritera sen. Prioriteringen gör ju inte vi, levererar egentligen bara informationen. Men det är oftast ganska trångt i elcentralen som ni säkert känner till. Så att då är det rätt skönt att kunna vara ett enda. Ett sätt av strömtransformatorer. Ja. Men jag tror vi går ganska... Vi kommer inte så mycket längre. Sen kan man i den här då naturligtvis, beroende på vad man har. Så man, när ni är inne och skapar kunder så kan ni lägga till olika användare till exempel. Och lägga till om ni har en kund. Man kan förändra i huvudsäkrings... Eller vad vi vill börja och... Om det dyker upp här. Men tröskelvärden, var ska vi börja använda fasbalansering? Allt det här går att göra idag. Det kan ni göra om ni har adminrättigheter. Och det är ju egentligen kunden då som avgör, förstås. Och sen generation 2 på mjukvaruutvecklingen, att ni också kommer att börja sätta batteritröskelnivåer för urladdning och så vidare. Men det kommer lite in efter sommaren. Ja. Så det är väl lite grann om analysverktyget. Sen får man in och... Jag tror vi har kvar den här bilden, men vi öppnar upp för frågor om det är någon som har något ni vill fråga Torbjörn. Eller bara allmänt om Ferramp eller om något annat ni har hört om idag. Så ordet är fritt egentligen innan vi stänger det här webbinariet. Någon är hi på chatten. När kommer nya säsong? Och Derek... Ja, planen är att den ska komma senare i halvan av maj. Så, men med det sagt så måste man vara lite ödmjuk och säga att det finns vissa påverkande faktorer som vi alla känner till som skulle kunna trassla till det. Men vi har fått de olika testenheterna i olika omgångar och testat så att allting funkar. Så nu är det egentligen bara har vi tryckt på knappen, så vi inväntar leveranserna. Så kommer bara leveranserna så slutet av maj. När kommer den nya mjukvaran, frågar Ted. Jag antar att det är då den mjukvaran för att kunna styra eller optimera sitt batteri. Så är andra halvan av, eller efter sommaren. Men det är som sagt, allting tar lite tid och det är rätt mycket som ska till. När man ska sätta batteriparametrarna och förändra, så samma sak där, koppling till spotpris är någon som frågar. Det är också en del som kommer längre fram. Men när man framförallt ska börja styra batteri på olika sätt så kan det få vissa konsekvenser. Börjar man förändra och sänka utan att veta vad man gör, då kan det ju bli ganska
stora konsekvenser med att faktiskt huvudsäkringen börjar gå. Mm. Så att det gör att vi måste också komma upp med att man vill man ändra olika saker ska det vara varningsflaggor. Så det tar lite tid allt sånt där. Ja, ett exempel där är ju då, om man ligger och skyddar huvudsäkringen med sitt batteri och sen går man in och skruvar om parametrarna. Om man inte riktigt vet vad man håller på med där, då kan man ju faktiskt göra att säkringen blåser. Och det kan ju få andra konsekvenser än bara, ja, bara det rent fysiska att huvudsäkringen gick. Så att, ja, det finns en del problematik. Koppling till spotpris var du inne på. Ja. Det är någonting man tittar på. Kommer ni att släppa optimering per cell? Frågar Thomas. Jag är lite osäker på vad du menar, Thomas. Jag tror någon egen optimerare à la SolarEdge eller Tigo. Är det det som är med? Så kommer vi inte ta fram det. Det är inte vårt. Men det går att använda Tigo i så fall. Yes. Finns direktiv på hur batterilagring regleras? Ja, jag tror vi är inne mer på själva installationen. Vart får man installera batterilager? Vem styr hur man får installera det? Finns det någon som bestämmer om hur det ser ut egentligen? Nej, det finns ju ingen lag på det. Så att det är faktiskt så att du kan sätta ett batteri i ditt sovrum om du vill. Däremot så är det försäkringsbolagen som mer och mer i så fall ger direktiv. Så på lantbruk till exempel så har där länsförsäkringar i princip störst. Så har de i föreskriften att batteri ska egentligen stå i en container 6 meter ifrån ladugården. Och då ska man säga, alla de här direktiven utgår oftast ifrån det som är traditionellt. Så tar vi batteri, så de vanligaste batterierna och som de flesta tänker på, det är litiumjon. Då är det 6 meter ifrån i en container ifrån på lantbruksnivå. Däremot så finns det ju Nilar som har en helt annan komposition. Och de har faktiskt fått lite dispens, eller de ska säga, då finns det någon som får dispens att säga att okej, inte i ladugården, men du kan ha det i en brandcell som är direkt ansluten till ladugården. Då är man ju inte 6 meter ifrån. Nej. Det underlättar ju lite. Och då pratar vi nickelmetallhydridbatterier, ja, så det är en helt annan batterikemi. Precis. Men i princip kan du sätta vilket batteri du vill inne i huset. Det finns ingen lag som säger att du inte kan. Vart får man batteri i hyreshus? Samma sak där, det finns ingen regler. Det är försäkringsbolagen som egentligen då... Ja, man kan väl säga att det finns en del lokala direktiv från brandmännen. Men det är ju då lokalt i respektive kommun eller område. Där det kan se olika ut. Så att man får helt enkelt ha kontakt beroende på var man är i landet. Sen fick vi en fråga här. Var anmält till en grundkurs som blev inställd? Finns det planer på att köra via webben istället? Det gör det definitivt. Efter vi lägger på här för er så ska jag och Torbjörn sätta oss och planera. Va? Så att definitivt blir det lite mer coronavänliga webbinarier här i framöver. Vi planerar att köra under april tror jag det blir. Helst innan påsk. Då kanske det blir en runt 2 timmar, ungefär liknande. Vi sitter och chitchattar och berättar om Ferroamp och dess fördelar. Ja, jag tror att skillnaden kommer att vara att när vi hade heldagsutbildning så gick man igenom allt med ganska mycket avbrott och lunch och kaffe och alltihopa. Jag tror att i det här fallet så kanske man kör en förmiddag 9-12 eller 1-3 eller 1-4 eller något liknande. Någonstans där, 2-3 timmar. Så det är definitivt. Så det kan ni hålla utkik på i eran mailingkorg här inom kort. För då går vi ut med inbjudan till det. Så det kommer att vara liknande här via webben. Och Zoom blir nog programvaran som vi använder. Några andra frågor? Ordet är fritt. Nej, det var tvärdött. Ja, man får ställa dem via mikrofonen också om man vill berätta. Annars får man använda chatten helt okej. Okay. Hur är det norska, Torbjörn? Jesper, våran kära norska säljare. Ja, det är gött. Nej då. Norskan, ja, min norska är väl inte så jättebra. Det är, va? Det är väl samma som svenska ungefär, eller som tvärtom. Din, som din skånska. Som min skånska. Ja, några andra? Några andra frågor? Min norska är bättre än min finska, så kan vi väl i alla fall säga. Ja. Ja. Ja, men då är väl inte så mycket mer att säga kanske än att tacka allihopa som varit med. Ja. Helt enkelt. Ja, definitivt. Och de som ni som har varit anmäld som sagt till de olika grundkurserna men som inte blir av, håll koll för det kommer att bli. Det kommer säkert bli flera olika och vi kommer dela upp dem i olika segment. Så jag tror att mer generellt vad är det Ferroamp gör.
och hur det funkar, vad man tänker på lite där med effekt kontra energi. Och jag tror att vi kommer att sen separera installation som en egen enhet som vi egentligen har haft med på en hel dag. Men för att kunna korta ner det helt enkelt, ja. Så gör man det. Sen kommer vi att anpassa lite grann beroende på vilken efterfråga, om det är special efterfrågan på olika saker och det är många, så kanske vi kan hitta... Ni får jättegärna mejla mig eller Torbjörn om ni har några synpunkter vad ni själva skulle vilja gå igenom, så kan vi se till att ha det på vårt nästkommande webbinarie. Jag kan också passa på att hälsa till alla som har varit med här att vi kommer lägga upp det här på YouTube inom kort, så att ni får gärna dela det här till era kollegor och sådana som inte hade möjlighet att vara med idag, och även ta fram i framtiden när ni väl har skaffat ert Ferroamp-system. Hur var det nu med portalen? Ta gärna fram det här och gå tillbaka och lek runt och testa. Och jag kan även se till att ni får inlogg till Ferroamp, har ju en gästanvändare eller en demoinloggning på portalen som ni alla kan få. Och ni tackar så mycket här i chatten. Tack själva. Varit väldigt trevligt att ha dig här, och tack Torbjörn för genomgången. Ja, tack själv Tim, och tack alla som varit med och inte somnat. Jag vet ju inte om jag gjort förstås, men jag hoppas inte i alla fall. Nej. Toppen. Ja, ha det så bra. Ha en fin dag. Hej. Vi hörs.